svans. Ja, nu är det Morps naturtimme här på TV. Ödlor har svans ju. Ja. Och de så här vattensalamander som är lite svarta, då kan man säga ibland på sommaren. Ja. Det där var ju en vattensalamander, det var ett rådjur som sprang som fan. Fy fan! Nu fortsätter vi med dokumentären om vattensalamander. Inte så tycker jag var rädd jag nu. Jo tack, det var inte du. Han också. Jag tror att han var räddast. Det låter som... Det låter som att du har rätt faktiskt. Kan vi gå nu? Jag letar ju mask. Du är mask. Du? Det finns djur här inne. Men det gör det. Det är mitt reservat här. En som jag har sett massa mygg och ett rådjur. Men det kommer ju djur eftersom. Och sen får jag en jävla röv. Eller en räv tror jag. Med svans typ. Här för några år sedan. Kommer du ihåg när jag körde fyra här? Ja. Då såg jag en orm här. Men han lever inte längre. Okej. Okay. Åke heter han. Han var en huggorm, han gillar ost. Hur kändes det för Åker då? Ja, alltså, nej han hette inte det. Han hette Ryktarbänken. Okej. Men alltså han överlevde inte. Jag körde på han, sen dog han. Jag undrar om man kan dricka det här vattnet. Kunde faktiskt. Alltså fy fan. Det smakar nästan som rent. Det är någonting med det här vattnet som inte är rätt. Jag tror att det är pH-värdena som är fel. Det är nog gott var det. Fy fan. Jaja. Man ska ta kräsen som man sa. Men ja. Jag har skött det här bra faktiskt. Det har du. Jag är klart jag hörde den. Vad ska du så jävla äcklig. Fan också gott. Mm. Jag skulle ha pumpen här nere till mitt hus. Här har jag gråt groding i kritiken. Va? Och där till exempel. Här. Du ser att det är olika saker här ju. Ja. Och det är så många ödlor som har varit här och hittat på. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 ödlor har bott på den här stammen. Och du ser bara hur många det är, alltså... Fan, jag börjar nästan rik snart. Fast de tar ju inte pengar, de betalar i vatten. Så du ser mycket vatten de har avkommit. De har tagit i munnen, därifrån gått hit och sen bort här ett tag. Men visst. Det är riktigt bra det här jag har uppbyggt. Men jag tror att de har gått i vila nu. För att det finns inga ödlor här nu. Så då fortsätter vi till nästa vatten vi har byggt. Här ser vi typ en lekpark jag byggt. Här har vi en liten sån här stång. Här har vi en mus som de ska klättra på. Och här har det varit vatten. För några år sedan. Och där plumsar de och så här lekt med sina barn. Och där, det kallar jag dödens träsk. Det är en massa svarta pinnar där. Och de tror att det är döden när man kommer dit. Men det är det inte. Så om man där kommer förbi det här. Det är massa olja, så oreda saker, så de dör ju om de ens dricker på det. Men det är en bra lek för småbarn. Ödlor då. Och sen när man kommer förbi här. Här. Den kallar jag lavinen. De går in här, sen sprutar jag vatten upp på. För du ser att det är ett hål här i va? Här. Ja. Där. Så de går upp för här, de går in i hålet. Och sen får vi se om de kommer tillbaka. Men om de gör det så blir deras föräldrar glada för dem. Då
uppfyllt karma i livet. Ja. Men du säger att det är ganska uttaget nu, så vi kan... Om den... Ja, här är vattenhålet som hålet kommer från. Här. Där. Fast det har också varit vatten för några år sedan, men det är inte nu du. Men... Ja. Nu visar jag deras lekpark. Och så går man här så är det bara brrrr, så med handen. Och då så kommer de i en ödefarm så du vet. Så här, marscherande på de här gatorna så. Och här alltså, de är överlyckliga ju. De hoppar i där. Jag ställer mig här. Jag gör ju ett enkelt så här. Så. Så. Sen så rinner det vatten. Så den pölen blir större om. Fast det var... Det var vatten här för några år sedan igen. Så blir den större och de åker tillbaka till hotellet helt enkelt. Så är det som en hinderbana för att man får åka vatten hem. Du ser ju bara hur många öl som har varit här och åkt på mina. Sen kan man göra så här där också. Så alltså det blir så större tryck. Här har ölen också varit jättebra. Alltså, ja, alltså. 50 miljoner öl det här som bara åkte bak till hotellet. Om man vill så kan man hyra sig kickboard. Åka upp där för och sen åka tillbaka igen och sen åka hem till hotellet och sova. Men ingen gjorde det för de vet inte hur man sparkar till fart på och skriver på den du vet. Okej. Ja. Gå. Här är min avskiljning från över. Jag sätter alla ölarna här och sen säger hej och sen går jag. Sen får de klara sig själv om de är runt. En vecka sådär. Så då, här var det jätteblöt nu. Jag har inte mina gummistövlar på mig. Så då måste man gå tillbaka här. Så. Sen kan man ta stig genom... och så. Här har det också varit för många här den här starten. När jag var liten pojk då. Och nu knackar jag runt på 40-50-talet här. Ja. Här lekte jag med de första... ödlorna som jag tog hand om i mitt hotell. Kom igen då. En till. Släng det bara på nu. Det var... Får du berätta vad du tänker hitta på imorgon? Nu ska jag visa hur man utrymmer en enkel skola av myror. Man stoppar ner den i marken. Man tänder på och man sitter och kollar på den länge. Sen kan man så här, 1, 2, 3. Och där blir alla myror döva. Och då fattar de att det är någonting på gång. Då sätter man den lite längre ner i stacken så här. Och tänder på. Och sen bränner man sig lite på tanden. Så kan man så här, 1, 2, 3. Och då blir de med döva. Och de kommer upp mot ytan. Och man har en myrfrukost. Det var allting ni vill veta om hur man utrymmer en myrstack. Hej. Sammanfattar vår dagens tip. Vi har varit ute nu en timme och vi har både väl träd. Vi har kollat på träd hur de ska vara. Jag har förklarat för det svenska folket hur man bygger ett ölhotell. Jag har signalerat till mina ödlekamrater nu att det håller på att bli en hård vinter nu. Så de är på väg till min bunker då som vi är på väg till nu snart. Och det var väl allting för oss då. Jag heter Marv Sandberg. Vi ses i nästa program, ja, heter det. Nu ses vi i nästa program, sa jag. Hej då. Och så ses vi i nästa program, var det. Så gör vi det, men jag vill bara hälsa till min ödla Stivet. Att han är en redig lirare på ödelboll. Ja. Och vi tackar för oss nu och vi är framme vid destinationen. Bunken då, va? Tackar jag vi för oss och mitt naturen med Morf och Niklas fortsätter i nästa avsnitt som heter Naturen i Morf. Mitt i naturen med Morf menar jag.